morgon. God morgon. Var är dålig vägen då? 9000. Jaha. Här är, vad är det för dag idag? Fredag. Idag är ingen vanlig dag, för idag är det... Är det Olofs sista dag? Ja, bra, bra. Nej, idag ska det gå fort för då. Ska vi se. Väder är helt okej väder. Grill med korna. Olof. Frukost på gång. Det är Champions Breakfast. Yes. Ser bra ut idag. Kan det gå fort? Sådär. Där står vi. Först i kö. Men det är på sparken. Då blir det... Då blir det full gas, tror jag. Hej Lasse! Hej! What are you waiting for? Olof is going to drive the kick. Kick driving over there. Lots of snow in the air. Too much. Ja. Ja, nu är det på gång. Olof är taggad. Olof, vad har vi gjort för säkerhetsåtgärder nu då, så att du ska kunna åka? Ja, vi har förstärkt lite. Vi har förstärkt byxbaken. Satt med silvertejp. Det kommer aldrig spricka. Hur fort den går. Så nu är vi på gång. När som helst blir det åka av. Vet du vad jag hört? Nej. Svarthålet körde jättefort idag. Ja, det har jag hört. 219 kilometer eller något sånt där. Hur fort körde du? Fortare hoppas jag. Nej, jag har inte hört något. Nej, illasinnade rykten. Har de något bevis? Nej, det tror jag inte. Nej, jag går och fråga. Nu ska vi se. Ont förtal. De här kan inte åka med fort, men så har de inte ens en turbo på. Det är ju två, vi borde köra dubbelt så fort. Hallå där! Fredag innan. Det är fattig. Vi har hört på rappa ihop fredagsfilmen här nu. Ja, men varför kör du så mycket fortare än oss för? Jag har inte kört den. Förklara det! Ja, vi är väl helt enkelt bättre. Jävla skit! Fan vad fort det gick! Det gick förbannat fort. Skit! Det får man inte svära på film. Tänk om det är barn som ser. Tänk om någon som barn som kollar. Ja, nej. Det är fantastiskt. 219 i topp. Nästan. Nästan, typ. Ja, kanske. Det är ju sinnes. Sjukt snabbt men här. Ja, men det tar ju ni imorgon. Nej. Men vi... Ja, ja. Det är kul. Det är sånt man har roligt. Och egen kaffekoker ska ha dem med sig. Ja. Som kan sälja mössor för 500 kronor. Ja. Jag tror det där våra problem börjar sluta. Vi får sälja mössor för 500 kronor så kan vi åka 1000 km i timmen. Det är ganska bra. Kör morgonen för 500. Ja. Ja.